නිකන්නේ තේතලිනව රටපණ ගන්නන ජාතිය සුරකින ජාතියේ ධනය දෑන් කාල්සන් සමග ඉස්ලා ඕෂණය. Te är en av våra huvudexporter i Sri Lanka. De som plockar teblad på berget hjälper till att öka nationella ekonomin i Sri Lanka. Sången sjungs av Raine Karlsson och dansen framförs av Isla Ocean. Tea is one of our main exports in Sri Lanka. Those who pick the tea leaves on the mountains are helping to increase the national economy in Sri Lanka. Raine Karlsson and Isla Ocean.